Vi börjar den här sändningen inrikes, för det är nämligen så att en 14-årig flicka som varit saknad i över en vecka söks nu av polisen. Hon såg senast den 18 juni i Arvika och polisen misstänker att hon därefter rest till Göteborg dit hennes telefon kunnat spåras. Enligt polisen så pekar ingenting på att något brott ligger bakom flickans försvinnande.